Sven Hedlunds dolda uppgörelse med Lotta, artistens sista önskan i testamentet. I över 45 år var de äkta makar och ett av landets mest folkkära kändispar. Nu månader efter Sven Hedlunds död står det klart att stjärnan hade en särskild uppgörelse med exfrun Lotta. I gemensamma testamentet avslöjas stjärnans sista önskan, rapporterar Expressen. Det var i början av december förra året som den tragiska nyheten kom. Hep Stars-stjärnan Svenne Hedlund slog igenom på 60-talet och förblev under hela sitt liv en av våra mest älskade artister. Under hösten 2022 hade stjärnan drabbats av corona under sin turné och fick vård en tid. Den sista tiden i livet vårdades stjärnan på Värnamos lasarett där han somnade in. Han fick covid när vi kom hem från sista turnésvängen och då blev han inlagd en tid. Han repade sig, men blev inte riktigt återställd. I onsdags kväll fick han åka ambulans in till Värnamos lasarett, berättade vännen och kollegan Ulf Stjärnbod då för Aftonbladet. Fördes akut till sjukhus. Men det var inte det enda bakslaget som Svenne Hedlund drabbades av den sista tiden i livet. I september 2021 fördes artisten akut till sjukhus efter att ha insjuknat under konsert. Vad som hade förorsakat det plötsliga försämrades var först oklart, men en tid senare kom nytt besked från läkarna. Det är riktigt otäckt när något sånt där händer. Det var blodtrycksfall och blodet pumpade inte runt riktigt. Läkarna misstänker att det även rörde sig om en mini-stroke, sa vännen Ulf Stjärnbod då till Nöjeslivet. Lotta Hedlunds kollaps under Svenne Hedlunds begravning. I slutet av förra året fördes vår allas Svenne Hedlund till sin sista vila. Begravningen hölls i Sävsjö där stjärnan bodde, och det var många som dök upp för att ta ett sista farväl. På plats fanns bland annat Svennes exfru, Lotta Hedlund, som stjärnan var gift med i 45 år. Det blev känslosamt när Lotta skulle ta farväl av sin tidigare kärlek, som hon hade fortsatt vara nära vän med även efter skilsmässan. Under begravningen i Sävsjö läste Lotta Hedlund upp en text som hon hade skrivit med Svenne Hedlund, bara 3 månader tidigare. 3 månader innan Svenne gick bort så hade jag skrivit en text, men jag behövde lite hjälp och undrade om han kunde hjälpa mig med några rader. Det blev nästan en text för någon som skulle gå bort. Det var verkligen konstigt, men det blev den texten jag läste efteråt på Vriksta värdshus. Den heter, oh, Lord My God, och där finns textraden, ta mig till paradiset. Det var fint, sa hon till Aftonbladet. När ceremonin sen tog slut föll Lotta Hedlund ihop. Jag föll ihop i slutet av begravningen när vi skulle gå ut. Då bar inte benen mig utan jag bara föll ihop. Svenne Hedlunds uppgörelse med Lotta Hedlund. Nu har det gått drygt 3 månader sedan Svenne Hedlunds begravning och nu är bouppteckningen klar. Och det visar sig att Svenne tänkte lite extra på sin tidigare kärlek Lotta. Enligt uppgifter till Expressen är det nämligen exfrun Lotta Hedlund som ärver artisten. Trots att de var skilda sedan nästan 10 år tillbaka var det Lotta och Svennes önskan att den som överlevde den andra skulle ärva all kvarlåtenskap. Svenne Hedlund hade tillgångar på strax under 700 000 kronor. Större delen utgjordes av hälften av den fastighet han ägde tillsammans med Lotta.
I deras gemensamma testamente står det också att det var tidigare parets önskan att deras barn skulle avstå sin laglott. Paret fick tillsammans ett barn, och Lotta har sedan tidigare relation 3 barn. Skulle någon bröstarvinge trots allt ändå skulle begära sin del så skulle medlen i första hand tas från den lösa egendomen. I testamentet står det att deras önskan är att barnet ska bestämma den summan och om det uppstod delade meningar om värdet skulle en opartisk värderingsman fastställa ett belopp. Svenne Hedlunds älskade Cadillac ingick också i arvet och har nu sålts, berättar Svennes tidigare svärson Per Lönnberg. Det var därför vi inte ville sälja till vem som helst. Nu blir det en ägare med samma känslor som Svenne hade. Bilen kommer bara att rulla på sommaren.